Hej och välkomna till min utmaning att pilla på sig så många jävla klädnypor som möjligt i ansikte och öron. Icke haka. Icke hals. Nej, ingen hals menar jag, inte haka. Haka får du sätta på. Utmanarna, den här omgången, det är jag, P. Staffan, som har den här utmaningen då. Amandas vloggar, Hot Lanneberg, Daniel Vlogg och 86 Lisa. Så spana in deras videos sen efter ni har sett min. Nu drar vi igång detta! Okej, jag har 12 stycken röda, 12 blå, 12 trä och 24 stycken vita. Nu jävlar ska de på mitt ansikte. Bärmen har vita, de är snyggast. Jag tar hjälp av en spegel. För att jag kom fram till att det var skitsvårt att göra utan en spegel. Hej. Så ska vi se till att jag får på skitmånga. Jag kör detta förut. Och sen så var jag inte riktigt nöjd. Och så testade Ylva att göra. Hon fick på skitmånga. Så då känner jag att nej, vänta nu. I am the king of fucking pop. Så nu gör det för andra gången. För att motbevisa. För att hans flickvän kan ju inte vara den som har flest. Nej, precis. Jag är faktiskt herren på teppan här hemma. Så att, nu jävlar. Och vilken herre sen. Oh yes. Speciellt efter detta kommer jag vara snyggast i stan. Är någon som håller räkningen? Det får du göra själv. Ja. Du kan göra en sån här liten räkna här nere i hörnet. Det pallar jag inte. Det är för många. Om jag tar alla vita. Oh. Det var skönt. Då vet jag att det är 24. Och några kvar. Du ser ganska dum ut, älskling. Det är ju sånt, alltså... Tomteskägg upp på ögonen. Det är ju viktig information att veta att man kan ha på sig så här många. Åh! Oh, sista vita. Aj, helvete. Kan jag få den? Tack, älskling. Då var det 24 då. Yes. Då går vi ut till några röda. Så vi har 12 stycken av. För det är någon som glömt. Så det svider ju hakan något så. Ja, men det är lugnt, det försvinner sen. Det försvann en stund. Nu är det tillbaka igen. Det försvinner igen. Ja, detta är andra gången jag gör detta. Kom ihåg det. Jag gör också två försök. Det första försök gillades inte. Det var så jävla dåligt. Tack för den, Televerket. Det var så här, 5 stycken. Nej, det var typ 12. Nej, jag vet inte om det går. It's a unicorn! It's a peacorn! Nej! Oj, nej! Jag fick den. Jag tog den. Landade på snoppen. Oh, nej, men vad skönt att den inte hamnade på någonting. Vad sneaky jävlar. Jag visar till den här. Nu råkar jag gå över till trä. Vi har 12 stycken trä också. Vi har 2. Vi tar den här högt. Är det inte bättre med underläppen först? Eller kan jag, man kanske ska sätta den här så här. Så. Jag rör till. Det är hur många som helst för plötsligt. Så, det är alla röda. Skjutsar till. Den här är mycket stelare. Oh shit. De träiga, de sitter bättre men de gör mer ont. Kan jag tala om. Så de är bra placerade på ställen som annars
de här andra gärna halkar av från. Oj! Typ där. Jag tror jag ska ligga med axeln och sådär. Här. Åh, oh, shit då! Jävlar. Nu börjar det trilla på riktigt. I'm losing the last slice. Du får sluta spänna dig så då trillar de bara. Sluta. Aj. Stöka lite här. Ha! Med näsan. Det är skitvän. Det här gör så jävla ont nu. På konstiga ställen. Jag försöker ta den nu. Är du klar nu, älskling? Jag är klar. Okej. Har vi bort allt landet? Vi har 4 stycken kvar, så ni som kan matte, ni kan räkna. Oh, du ser så ledsen ut. Ja, så jävla mycket värre första gången. Gå in och spara in deras andra Sirius. Hattlar du här? Så, vad var det? Ah! Damerolag. Amarnas vloggar. 86 liser. Jag är till festarvann. Jag var så vann. Helvete vad hot jag. Har du suttit där länge? Jävlar!